Nu har vi kommit till skalbankarna. Och här kördes även motocross på 50-talet. Kanske även tidigare än så. Här finns även ett museum som man kan besöka för att se information om skalbankarna. Och så här ser snäckorna ut på nära håll. Syns du verkligen att det är snäckskal? Här har vi kommit till gamla regementet. Det är numera Fridaskolan bland annat. Och här gjorde man värnplikten från fram till 1992. Där de sista infanterisoldaterna utbildades dit fram till och med juni det året. Fast det var fortfarande kvar några soldater fram till augusti. De hade någon specialutbildning på 5 månaders soldater. Nu får vi vakta. Då har vi kommit till regimentsparken. Och här kunde soldaterna och sina familjer roa sig.
här har vi kommit till strandpromenaden. Nu har vi kommit till Gustavsberg. Det är en gammal kurort som har anor från 1700-talet. Nu har vi kommit till Uddevallabron. Fast det var en del som ville döpa den till Sundsundsbron när det var aktuellt. Men till slut blev det Uddevallabron i alla fall.